God morgon. God morgon. Hej, hjärta. Hej, boban. Du är söt. Nu har du kissat. Och ätit. Det är min tur nu då. Ja, men god morgon, gott folk. Och finally, välkomna till en ny vlogg. Det var ett bra tag sedan. Och idag är det dags för att finna här. Men jag har precis fotat lite. Och så har jag gått upp ur sängen. Och så ska vi göra frukost. Här är det eggs boiling. Så ska vi och så ska vi ta fram lite bröd. Och köra här energi. Två skivor. In där. Brödis, rostis. And now we wait. Hallå? Hallå? Hej. Jag ska åka till Kungsbacka. Idag, så jag tänkte att jag skulle ha bilen. När behöver du den då? Jag behöver åka vid typ 10. Alltså, hur härligt ser det här ut? Det här är ju drömmigt. Jag måste ju ha en sked då, kommer jag få nu. Men ägg och macka och frukt. Och en jävla massa såna här. Och så väntar jag på att... eller jag hoppas... på att batterierna till kameran hinner laddas upp innan jag ska dra mig. För ja, annars är det ju kört på den här vloggen. Yeah! Hej! Du är söt. Alltså, de är så jävla, men fuck vad ont gjorde. Jag råkar bita mig i fingret. Hur kom det här? Åka till pappa. Ja. Ja, nu ska vi rulla ner till pappa och hämta bilen. Så Märta får åka i korgen. Och den här är faktiskt från Wish och till för att ha i bilen. Men den passar perfekt i min cykelkorg. Ja. Går det bra, Märta? Går det bra? Ja! Lillskroban är inlämnad här. Vilka är Märta? Och jag är lite tidig. För inte så här mycket. Men jag ska åka förbi ÖB, tänker jag. Jag behöver köpa Monster. För att jag har craving på det just nu. Så fucking gott. Och sen ska jag rulla mot Falkenberg, tänkte jag såhär. Jag ska rulla till Kungsbacka. Jag ska åka dit och knäcka till min rygg lite så att jag blir lite rakare igen och kanske slipper ha så ont. I fredags hade jag
helt extremt ont. Det är inte lika farligt nu, men jag har ju alltid ont, så att det är inga konstigheter att gå och fixa det. Men i fredags hade jag så ont så att jag sköt ner en tidning på kassabandet när jag satt i kassan på jobbet. Och jag trodde jag skulle, alltså jag tappade nästan andan, jag trodde jag skulle svimma för att jag, det gjorde så ont. Det bara hugg till. Så det är just en rörelse åt ett håll i höften liksom. Ja. Skitsamma, jag ska i alla fall åka och försöka få det fixat. Nu kommer regnet, så jag är extremt glad att jag var lite tidig. För att jag har cyklat ner till stan med Märta och sen så hämtat bilen här då hos min pappa. Men nu tycker jag att vi rullar, så ses vi väl i Kungsbacka eller på Öberg kanske. Så jag vill hitta något kul där, för att jag hinner nog kolla efter något roligt. Och nu... inte om ni... Jag hör att min hund sitter där inne och ylar. Byracka. All right, so we got changed plans, as you know. Jag insåg att AB öppnar inte förrän 10. Och tänkte att vi åker till Dollarstore. Öppnar inte heller förrän 10. Så nu är tanken att vi åker till Kungsbacka. Och så går vi antagligen in på ICA Maxi där. Annars kan vi åka till Dollarstore där. Men i alla fall ICA Maxi, för att där finns toalett och jag är kissnödig redan. Så yes, jag tycker att vi drar oss och ses vi framme i Kungsbacka. Glömde filma där inne faktiskt, men jag köpte snabbmakaroner. My thing right now, alltså så jävla gott. Åh nej, jo. En honungsmelon, en liten banana milkshake för Mellis i eftermiddag. Nu köpte jag en sån här. Den ska jag faktiskt lägga och se om den kan bli lite kall. Typ under sätet brukar vara bra. Och sen köpte jag en sån här, för det var den enda som fanns kyld. Och jag vill inte köpa typ jag vill inte köpa, vad heter de? Typ Celsius och Nocco och Milo och hela den biten som har, de har så mycket koffein. För jag skulle kunna sänka en sån här och en monster och få i mig samma mängd ish. Så idag är en sån dubbeldag och jag kan inte dricka två Nocco. Så det är för fan. Så nu, alltså jag har fortfarande, jag vet inte hur mycket jag berättade. Jag berättade ingenting innan tror jag. Men jag skulle sätta in mackan i munnen och bet mig. Så jävla, alltså det var som att jag trodde att jag skulle bita igenom cement. Alltså det blev så jävla hårt, jag hade så ont i fingret. Och jag har fortfarande ont här uppe på nageln. Alltså ont, men typ när jag trycker och använder den och så. Så konstigt. Men ja, nu har jag liksom köpt lite. Och nu sa jag liksom... vad fan ska jag göra? Jag ska åka till min sjukgymnast. Jag måste öppna det på kartan. Och vi ses där. Ja, inte min sjukgymnast. Då är vi här. Alltså, kommer man ut till det här alltså? Fy fan. Det regnar på mig. Och jag glömde tröjan uppe. Ni ser ju hur mycket det regnar nu alltså. Ett asing. Det är en liten kyrka. Alltså... ja, jag är i alla fall precis klar hos Mattias. Och det var första gången jag var där och så himla nöjd. Han var så duktig och väldigt
ska man säga, pedagogisk. Han var väldigt så här, förklarade precis vad han gjorde, förklarade hur det funkade i kroppen, förklarade vilka muskler som användes, vilka övningar som jag kunde göra och varför jag skulle göra dem och ja, vad som kan vara fördelaktigt liksom för mig och sådär. Och jag gillar verkligen sånt som så här förklarar precis, så att det inte är så här, ja men vad menar du, varför ska jag göra det här? Och så är bara, ja men bara gör det. Nej, det är inte det jag vill höra. Jag vill liksom höra, men om du gör detta så kommer detta hända. Bra. Jag fryser nu för att det är kallt att gå till bilen med. Det är fan ingen. Jag skulle ju haft tröjan med mig såklart, men jag glömde hela den här bilen för jag tänkte att det behövs inte. Men nu ska jag åka hem och så ska jag äta. Och sen drar vi till gymmet en sväng. Och han sa det att du kan känna dig ganska dåsig och seg efter detta. Och det är okej att gå till gymmet och köra lite överkropp. Men köra väldigt lätt. 50% av max liksom. Så ja. Och det som suger när det är sånt här väder och man kommer ut, det gör att jag har opererat korsbandet så att jag kan liksom inte springa, utan det är bara så här, ska vi gå lugnt och försiktigt här innan man skadar benet igen. Kul och så. Är ni klar eller? Ja, sitter man här, lite bilkö så rullar på 6 km i timmen ändå. Oj. Ja. Det där kan vara det mest onödiga, att byta fil. Alltså det är ju kö i båda och när det väl släpper så släpper det ju båda. Ja. Det är som tarmen. Men nu drar vi hemåt. Det tar bara lite längre tid. Så jag blir bara lite sent i gymmet. Så här har vi någon sorts anledning till the problem. It's a lastbil who has capsizat. Oj! Jävlar i havet! Eller? Ja, okej. Okay. Så jag tycker att man är schysst och kör lite långsamt förbi. Det hoppas jag att alla andra gör med. Det är inte kul att stå på en motorväg och arbeta. Här har ni kontaktuppgifterna till Mattias om ni vill boka tid till han. Jag kan verkligen rekommendera det. Stångkokade. Jag kan rekommendera det till alla som har någon typ av smärta i höft, axlar, knä, rygg, fötter. Ja. Att testa. Nu så kokar vi lite pastelito till lunch. Och sen efter det så drar vi ner till gymmet. Klockan blev ju lite mer än tänkt, så den är 1:30. Så jag ska slänga i mig lunch väldigt snabbt. Och sen 2:00 ska jag vara på gymmet. Så ja. Rush, hurry up. Jag fick verkligen helt ont i hjärtat att se det. Alltså, och tänk att köra på någon. Jag hade haft mycket värre av att, alltså mentalt, av att köra på någon än att bli påkörd. Alltså det var en cyklist som hade blivit påkörd av en bil. En bil som körde ut en rondell
Så förhoppningsvis var hastigheten inte så hög. Men personen låg ju ner på marken och de höll på med så här värmefilt och gräs och sån här som sätts som folie. En sån filt. Och så personen var ju liksom inte ens, annars hade man kanske satt in den i bilen eller något sånt. Men det låg ju verkligen ner på gatan, så att usch. Det var nog ändå någon som har tappat medvetandet. Ja, I pray for you och jag hoppas att det gick bra. Jag kör ju den vägen varje dag jag ska till jobbet. Kör jag över det. Ja. Vi går in på gymmet nu och försöker tagga till lite. Tack så mycket.